Idag är den 13:e, det är en söndag. Klockan är ungefär kring 10-11 snåren. Det här är en lillas, inte en liten stad, men en större by, Petrinjevce. Här är deras, ja, torg. Det här är lokalvägen som går genom byn. Här är min bror Dragan och Strina som handlar lite grönsaker, potatis och sånt. Det är bättre att gynna de lokala handlarna än att åka till Leskovac och handla där, tycker vi. Och här bortom har vi ån Jablanica. Och bakom har vi stadshuset. Det här är rosa byggnaden. Dokumentiram. Aha, gledao sam vaše, to je skoro. Aj, kaži. I mogu moja čerkica na jedan snimak. Kako je život ovdje? To je dobar. Životarivo. To li ne snimaš, ja? Životarivo nego, kulturivo. Pa... Danas do sutra. Vreme prolazi brzo. Pa. Godine. E. Sad si mlad, sutra si star. Toliko. I ide za čas u te pamosi, ostaremo i mi. Ej, pa bolje da kupimo zelenilo kod vas nego u Leskovac. Bolje. Ja i kući prodajem. I ima na tezgu ispred njena, kad most prođeš. Napravio sam, nego deca spava još po javu danas. Pa dobro. Treba malo da sredi ovdje danas za vas. Ma, nema ništa. To nema ništa. Pa sami uradite to. Kući. Kao u prodavnicu. Dobro, čujemo se. Ajde, vidimo se. Ajde, ćemo.
Kako si stredno? Hvor er Ja, klart slutt.